I'm to make great again. Donald Trumps order om visumstopp skapar kaos och protester på flygplatser världen över. Samtidigt kritiseras beslutet hårt, inte minst av kändisar. Nu går popstjärnan Rihanna till attack mot den amerikanska presidenten. På Twitter skriver sångerskan att hon äcklas och är förkrossad över nyheten. Hon menar att landet håller på att förstöras och avslutar med att kalla Trump för omoralisk gris. Expressen har tidigare rapporterat om att de nya inresereglerna stoppar flera Oscarsnominerade från att närvara på galan. Vi har också berättat om Camilla Läckberg som även hon protesterat öppet mot presidenten.